Sådär då. Nu ska vi göra en som har blivit döpt till Bauer's Pike Rig. Men det är faktiskt inte jag som är pappa till den här, utan den som jag har blivit visad av den här, den som har visat mig den här, det är Thomas Sörbik från Fiskefeber eller Getaway Tours som har visat mig den här. Och det här är en typ av rigg som egentligen kommer från, så jag kan tänka mig, sailfishfisket i USA från första början, där du vill ha en stingerkrok långt bort som gör att du får bra krokningsegenskaper. Den här, jag har gjort om den här lite grann från det originalmönstret som Thomas har visat mig. Men det som är fördel med den här, och framförallt anpassa den till tub lite mer. Men fördel med den här är att du får en krok som är väldigt långt bak och ger en väldigt bra krokning på de här långa flugorna som oftast kan vara svårt att få när fisken bara går nafsa längst bak. Så den ska vi göra. Och det är en partridge-krok som heter CS86 här. En 4-0. Sen har vi en liten stingerkrok här. Den kan man, finns det flera olika fabrikat. Det finns en partridge-krok. Det finns en owner-krok som också är trevlig. Och så finns det även en Tokar-krok, ett amerikanskt fabrikat som också har en väldigt trevlig krok som jag använder då och då. Det viktiga med de här krokarna är att den är uppåtböjd här, att den är uppåtbockad. Så att du får in titaniumvajen och kan göra en ordentlig låsning så att du får kroken att hänga rakt bak så här. Vi fäster in kroken och så låser vi fast den så där. Sen brukar jag göra så, för att underlätta det här lite grann, så lägger jag bara en lite superlim på kroken för att man ska få bra fäste med tråden då. Så lindar vi fast tråden. Sådär. Sen lägger vi några varv till. Och har man en sån här trådhållare som jag har som har gnisslat här en jävla länge, så kan man bara ta den, så kan man ta den på näsroten så här. Och där har vi lite flott som gör att den här blir tyst och bra. Sådär. Sån här skönt flugbindningstips. Sen tar vi lite 60 punds titaniumvajer här. Vi klipper ungefär, det här är rätt bra, 22 cm på en höft sådär. Sen tar vi en sån här stingerkrok. Här ska vi se om vi kan visa det för kameran. Vi trär båda de här spetsarna genom öglan. Båda så här. Ska vi ha båda här. Så. Drar vi ner dem där. Sen hakar vi kroken runt. Och så drar vi till. Sen ser vi till att de här ligger bredvid varandra så där. Så sätter man den i stället bara. Och så drar man till det här. Så där. Då får man den här kroken att sticka rakt ut så här. Då har vi den klar. Då lägger vi ett lager med tråd här på kroken. Så gör vi så att vi sticker ner den här. Och här kan man då göra den här hur lång som helst. Den här är ganska kort, men det är bara mer för att visa principen hur man gör det här. Vi lägger ner den. Sen brukar jag vinkla den här 45 grader. Så. Sen lindar vi fast tråden. Och sen lindar vi det här tajt och hårda varv hela vägen bak. Ungefär dit. Här kan man göra så, antingen har man den vinklad åt sidan, så kan man ha den uppåt eller så kan man ha den neråt. Det är helt beroende på vad man själv vill ha. Fördelen med att ha den här, det finns två fördelar. Jag tycker att den krokar väldigt bra, plus att har du den så här så krokar den i din hand jävligt bra. Och det gör inget bra när du sitter och binder den här. Så att vinkla den lite off så där så blir det en bra krokplacering. Sen lindar vi tråden, samma tråd som vi använder när vi binder och gäddflugor. Hårda, tajta varv framåt så här. Hela vägen fram. Sen har vi de här två spetsarna under här. Då trycker vi till de här så hårt vi kan. Och sen lägger vi ett brintrådsvarv över. Och sen lindar vi fast dem. Det som är viktigt här nu, det är att komma ihåg att vi får så mycket plats i den här öglan här. När vi har vikt de här titaniumvajen här, så att vi får igenom den mjuka vajen som vi ska ha till flugan sen. Så att var försiktig där innan ni sitter och gör 30 stycken sådana här. Sen lindar vi
vidare med den här tråden hela vägen tills man kommer till de här små ändarna här. De har en tendens att vara väldigt vassa. Så linda väldigt löst med bindtråden där, för annars kommer den oftast skära av bindtråden så här. Smack säger det bara. Så linda försiktiga varv där, sen kan man ta i igen. Så lindar vi fram bindtråden. Och sen brukar jag faktiskt, för ovanlighetens skull, för jag vill att det här ska hålla bra, så brukar jag lägga en whip finish knut här. Sådär. Innan jag klipper av tråden. Och sen lägger man ett lager superlim över allt det här då. För att få det här att hålla ordentligt. Och då ska man vara ganska noggrann här. Så att du får med, så du får ner superlimmet ner i alla trådvarv. Inte för mycket, men bara så att du får jämnt och fint fördelat runt om det här. Sitter man och gör rätt många sådana här så brukar jag ta löst dem och så sätter jag dem i en sån här flugtork som vi har när vi gör epoxyskallar. För då får de sitta där en stund och så får de torka. Men eftersom det här är ett flugbindningsprogram då, så har vi redan... Då sätter vi en där. Och så har vi en förberedd. Lite cooking TV över hela det här. För den får sitta och torka den en stund. Och det vi ska göra nu, det är att visa hur vi gör den här vajern som vi ska fördela upp till nylontafsen här. Så när vi som vi öglar ihop med själva fluglinan alltihopa. Jag föredrar Visions 35-punds vajer. Det är en plastad vajer som är lätt att bränna. Otroligt smidig att arbeta med. Vi kan använda en, ja, vad kan det här vara, 70-80 cm. Knipsar av den. Så gör man så att man tar upp den där i. Då tvinnar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 varv. Ungefär. Det kan jag göra 7 också för den delen. Sen tar ni en tändare här och försiktigt värmer ihop den här plasten, smälter ihop plasten. Bara så försiktigt så att det bubblar sig så här. Och se att vajern blir liksom vit så här. Så. Får den torka. Så gör man så att man knipper bort den där lilla delen som är över. Så. Sen tar man en bit krympslang. Det här är en 1,2 eller 1,6 mm krympslang. Kan man köpa på fiskebutiker då, som finns under karptillbehör. Trämmar man på den. Sådär. Sen har vi den där. Lägger man den halvvägs över den här skarven. Och så smälter vi ihop den försiktigt med en tändare. Man ser att det börjar bubbla inuti sådär. Det är för att skydda den här lilla skarven här, för att när man byter tuber fram och tillbaka så kan den där börja fransas upp. Och då får en tendens att man kan få den här att börja kasa upp då. Så att det här är mycket starkare än en knut. Om vi skulle göra två sådana exakta öglor och dra det här så skulle vajern gå av före den här skarven går upp. Så starkt är det. Sen knäpper vi löst den där. Sen ska vi göra en ögla här uppe då. Det vi börjar med är att vi klipper en bit tubslang, eller sån krympslang igen. Ungefär en centimeter. Vi trär på den på vajern. Sen gör vi så att vi lägger en ögla här som är ungefär ett par centimeter. Tvinnar upp den där på varv, bara så där. Och så bränner vi bara lite grann så där. Det är bara för att den här öglan ska hålla sig öppen så här. Då kan vi släppa den öglan sen. Och sen kan vi tvinna vidare. 5-6 varv. Det räcker med bara 3 varv, men det är alltid skönt att ha några extra varv. Samma sak igen då. Försiktigt. Håll inte på så här med tändan, utan kör försiktigt så här så ni ser att det smälter ihop kontrollerat och snyggt. Sen tar man en
en liten avbitare och så klipsar man av den där sista biten där. Och så tar vi krympslangen. Och så lägger vi den över skarven igen då. Så. Och så värmer vi ihop det där. Så där. Då har vi gjort en rigg då som består av en partridgekrok, en liten stinger som krokar även längst bak i flugan. Så har vi satt på en 35-punds wire här hela vägen upp och sen har vi en ögla som är stor nog att få igenom flugan då. Så det sista vi ska göra är att vi tar våran flugrulle här. Och längst ute på den så har man en nylontafs. Och den här är lite beroende på om det är flyt eller intermediate eller sjunk, beroende på längdmässigt sätt vad man har den. Men det som är viktigt tycker jag är att man åtminstone ligger på 0,50 spets här ute för att den ska orka vända ut de här stora flugorna. Och där har vi en liten perfect loop heter den här. Och det är en knut som man kan hitta på internet. Eller perfection loop heter den, eller perfect loop. Det är en ögla som är rak så här, väldigt enkel att knyta även i grövre dimensioner. Så det vi gör nu är att vi tar den här wireöglan. Vi klämmer ihop den lite grann så där. Sen tar vi våran fluga som vi ska ha, trär in den här bakifrån i tuben så här. Trycker igenom den. Oftast här brukar det vara att man behöver trycka till den för att få igenom den genom tuben så där. Drar den där hela vägen. Och eftersom vi har konat den här tubslangen lite grann här bak när vi har värmt den lite grann så kan man bara dra fast kroken så här. Så kan man även dra fast den så att den sitter rakt, inte så dumt. Då har ni flugan sitter på vajern så här. Och då har ni en krok som sticker ut här. Sen har ni en när fisken går nafsa längst bak som sitter här. Och ofta så sitter mycket av den här stora fisken, även om de har huggt över hela flugan, så sitter de klockrent i mungipan på den här lilla kroken. Så det är faktiskt riktigt smidigt. Sen tar man bara så att, och det här är en viktig del för att man inte ska förstöra den här vajern, det är att man går igenom där. Och går igenom för flugan. Det här är ju inga konstigheter. Det viktiga är ju sen, när man drar ihop dem här, att man inte bara drar till här. Det är att man viker över den här vajern. Snyggt och fint så här. Sådär. Så när man drar ihop dem där så drar man ihop dem sådär. Inte på något annat sätt. För då får man ett litet veck här som blir otroligt svårt när man ska skifta fluga igen. Så enkelt är det. Här kan man göra ett gäng sådana här färdiga med vajer och sånt som man har om ett litet tafsfodral. Så kan man med sig ut. Så kan man enkelt byta när man ska ut och köra. Så lite tips och tricks. 60 punds titanium wire. Och så saken biff.